Mitt i regeringskaoset försöker Alice Bah Kuhnke skruva ihop nya IKEA-möbler. Då plötsligt Stefan dyker upp. Knackade bing bang på dörren, Alice. Stefan! Stå inte bara där! Kom och hjälp till istället! Men vad har du på dig för någonting? Den här kattdräkten har jag på mig för jag vill stödja alla övergivna sommarkatter ute i landet. Vad jag kan ha katter? De säger miau. Ja, sen har du hunden. Hunden säger woof. Grisen. Vad säger grisen? Ja, jag kan den också. Sen har vi hästen som gnäggar. Sen har vi tapiren som har lång nos och låter. Sen finns den här skogssnigen. Den klet ljud, den kletar fram. Sen blåvalen. Med sådana ljud under vattnet. Alice, vet du vad en groda blir så, som inte har några ben? Hopplös. Ja, humor är väl kanske inte Stefans starkaste sida. Den är ju rätt ineffektiv. Det här grodan, han hade inga ben. Han så här. Aj! Men vad hände? Ja, det är ryggen, Alice. Gud! Du får in det. Ja, nu börjar lossna. Missa inte nästa avsnitt. Nej, vänta. Av... Sorkhonan. Sorkhonan.